Vi hälsar varandra till högmässa idag på fastlagssöndagen. Och dagens tema är kärlekens väg. Välkomna ni som finns här och ni som följer oss via den digitala sändningen. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar och de hittar vi på sidan 1348 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som ingår i årets fastinsamling till Akt Svenska kyrkan. Det är en viktig kollekt och vi kommer att få höra mer om den i samband med meddelandena efter predikan. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. I mässan firar vi nattvard. Vi tillämpar intinktion och det betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. Efter högmässan inbjuds alla till kyrkkaffe med semla i församlingshemmet. Vi noterar att psalmnumren har kommit i fel ordning på det tryckta bladet. De riktiga numren står på tavlorna och vi kommer också att tala om under mässans gång vilka psalmnummer som gäller. Låt oss be. Gud, fyll oss med din kärlek så att inte människans gränser begränsar vår omsorg. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Och låt oss nu lyssna till kyrkklockorna. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Du som har skapat världen och allt den rymmer. Du som är Herre över himmel och jord, bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon enda av oss. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Vårt ursprung och mål har vi i dig. Med jordens alla folk i alla tider tackar och lovar vi dig och ber och bekänner. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Och till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag, du är förlåten. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud,
Helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som Gud älskar. Vi ber dagens bön. O Gud, du som för vår skull lät din son gå offrets väg, ingjut din kärlek i våra hjärtan så att vi följer honom och frälsta från syndens nöd får leva i dig för evigt. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Höga visan innehåller många sånger som hyllar kärleken mellan man och kvinna. Kyrkan har också tolkat texterna om som en kärleksförklaring mellan Kristus och hans kyrka. Vi läser från Höga visan kapitel 8, verserna 6-7. Stark som döden är kärleken, lidelsen obeveklig som graven. Dess pilar är flammande eld, en ljungande låga. Mäktiga vatten kan inte släcka kärleken. Floder kan inte svepa bort den. Om en man gav allt han ägde för kärleken, vem skulle ringakta honom? Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Paulus blev inte erkänd som apostel av alla i staden Korint. I sitt andra brev till församlingen sträcker han ut en hand mot dem. Och han skriver om hur han ställt sig själv i församlingens tjänst. Och han hoppas att alla i församlingen ska välja samma väg. Och vi läser från Pauli andra brev till församlingen i Korint, det femte kapitlet, verserna 14-21. Kristi kärlek lämnar mig inget val, ty jag har förstått att om en har dött för alla, då har alla dött. Och han har dött för alla, för att de som lever inte mer ska leva för sin egen skull, utan för honom som dog och uppväcktes för dem. Därför bedömer jag mig inte längre något på människors vis. Och om jag också har uppfattat Kristus på det sättet, så gör jag det inte nu längre. Den som är i Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi. Något nytt har kommit. Allt detta har sitt upphov i Gud, som har försonat oss med sig genom Kristus och ställt mig i församlingens tjänst. Ty Gud försonade hela världen med sig genom Kristus. Han ställde inte människorna till svars för deras överträdelser. Och han anförtrodde mig budskapet till denna församling. Jag är alltså Kristi sändebud, och Gud manar er genom mig. Jag ber er på Kristi vägnar. Jag ber er på Kristi vägnar få försona er med Gud. Han som inte visste vad synd var, honom gjorde Gud till ett med synden för vår skull, för att vi genom honom skulle bli till ett med Gud och rättfärdiga. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Och vi sjunger nu den psalm som står på psalmtavlan, alltså 400. Under 782. Upplyft så era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Och så skriver evangelisten Markus i sitt tionde kapitel, verserna 32-45. Jesus och hans lärjungar var nu på väg upp mot Jerusalem, och Jesus gick först.
De var fyllda av bävan och de andra som följde med var rädda. Då samlade han de 12 och talade om för dem vad som skulle hända med honom. Vi går nu upp till Jerusalem. Människosonen ska utlämnas åt översteprästerna och de skriftlärda. Och de ska döma honom till döden och utlämna honom åt hedningarna som ska göra narr av honom och spotta på honom, prygla honom och döda honom. Och efter 3 dagar ska han uppstå. Jakob och Johannes, Zebedaios söner, gick fram till honom och sa: Mästare, vi vill be dig om en sak. Vad vill ni att jag ska göra för er, frågade han. De svarade: Låt oss få sitta bredvid dig i din härlighet, den ene till höger och den andra till vänster. Jesus sa: Ni vet inte vad ni ber om. Kan ni dricka den bägare som jag dricker eller döpas med det dop som jag döps med? De svarade: Ja, det kan vi. Jesus sa: Den bägare som jag dricker ska ni få dricka, och det dop som jag döps med ska ni döpas med. Men platserna till höger och vänster om mig kan jag bara ge dem som har bestämts därtill. När de andra 10 hörde detta blev de förargade på Jakob och Johannes. Jesus kallade till sig dem och sa: Ni vet att de som räknas som härskare herrar över sina folk och att furstarna har makten över folken. Men så är det inte hos er. Den som vill vara stor bland er ska vara de andras tjänare, och den som vill vara den första bland er ska vara allas slav. Människosonen har inte kommit för att bli tjänad, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ja, kära församling, idag på fastlagssöndagen så berättas det om hur Jesus börjar förflytta sitt fokus mot det uppdrag som ligger framför honom. Det handlar alltså om en perspektivförändring. Därför är det inte heller särskilt märkligt att de som är närmast Jesus reagerar och att en viss oro sprider sig bland lärjungarna. Som så ofta i evangelierna finns det också en dubbeltydighet i berättelsen. När denna vandring tar sin början. Närmast så kan vi tänka att det framförallt är lärjungarna och de som följt Jesus helt konkret som påverkas. Och så är det ju. Men det är också i en bredare bemärkelse en slags utsträckning i berättelsen. En inledning på det vi skulle kunna kalla den kristna försoningsprocessen. I alla fall så kan vi förstå det så. Med andra och direktare ord. Jesus väljer att gå denna väg mot Jerusalem även för vår skull. Och på det viset kan bibelberättelsen ge mening och bli till ett levande ord i våra liv som utspelar sig på en helt annan plats och långt senare i historien. Vår väg
våra vandringar genom livet länkas på detta sätt samman med Jesus och lärjungarnas väg. Ja, vår tid och allt vi erfar. Vi lever ju i krigstid. Vi lever i katastroftid i en del av världen. Och vi tycker kanske att det är mycket mörker. Ja, att vara troende och följa på denna vägen, det handlar ju naturligtvis inte att bortse från detta. Utan tvärtom, mitt i världens och livets utmaningar, lyfta fram hoppet och försoningen som en alternativ väg. Den kristna tron tar således inte ifrån oss ansvaret och mötet med världen, utan vi får en ny utgångspunkt och en ny vila, en ny handlingskraft i mötet med världens utmaningar. Fastlagssöndagen, som vi då firar idag, har fått sitt namn från ett medeltida tyskt ord, fastelavend, som betyder ungefär fastekväll eller fasteafton. Och i gamla tider då var det ju så att från igår kväll, gårdagskvällen, och i 3 dagar fram så firar man en ganska stor högtid. Man skulle äta och festa innan askonsdagen inföll på onsdag. Den infaller ju också hos oss på onsdag, innan den 40 långa dagar långa påskfastan. I vår tradition, som naturligtvis är annorlunda i vår tid, så kan vi ju se avtryck av detta. Det är ju därför vi äter semlor i den här tiden. Idag bjuds det ju på semlor. Och nu på tisdag i kalendern, om ni ser, så står det ju fettisdagen. Och jag vill understryka då att vi får redan börja idag i församlingshuset efter gudstjänsten med att äta oss, så att säga, beredda inför fastan. Äta oss ordentligt feta, om vi nu ska säga så. Förr i världen var ju det mycket, mycket, mycket viktigt att fylla på reserverna. Ja, varje tid har ju som sagt sina utmaningar. Det vet vi. Och samtidigt som vi lever i den här kronologiska tiden så finns kyrkoårets tid. Det är därför vi kommer tillbaka hit söndag efter söndag. Kyrkoårets tid som upprepar sig om och om igen, år efter år. Och den här tiden på kyrkoåret med fastlagens 3 dagar av glädje innan fastetiden kommer är också på många platser runt om i världen förkopplad eller ihopkopplad med fest och festlighet. Man kan se att olika traditioner pågår. Ett konkret exempel på det här är ju karnevalen i Venedig som pågår för fullt just nu, och karnevalen i Rio som pågår just nu. Och ordet karneval, det är utlett från de 2 latinska orden carnis och levare, som bokstavligen betyder kött, farväl. Kött, farväl, karnevale. Sånt är ju lite spännande, att folkliga traditioner runt om vår värld tar kropp i den tid vi lever i, samtidigt som kyrkoåret fortsätter att pågå. I vår tradition idag på fastlagssöndagen inleder vi också årets stora fastinsamling som pågår fram till påsk. Och Kerstin som sitter här nere kommer att berätta lite mer om det senare. För att i vår evangeliskt-lutherska tradition så har fastan framförallt fått denna betydelse att avstå utrymme, ekonomiska medel eller tid för medmänniskans skull. Den som vill vara stor bland er ska vara de andras tjänare, säger då Jesus följdaktligen till oss i dagens text. Tjänandet och medmänniskan sätts i centrum. Och i vår faste tradition är detta viktigt. I världens ofullkomlighet behöver vi ta stöd och hjälpa varandra i detta tjänande. Och när vi aktivt arbetar för att lyfta fram det som stärker livet, då tänker jag att kraftfulla och öppna gemenskaper kan stärkas. Att årets fastinsamling
på ett speciellt sätt går till de nödställda i Syrien och i Turkiet blir då ett sätt att hålla samman tro och tillit i våra liv med handling och aktivitet i världen. Det är ett både och. Gör vi så åter ett nedslag i dagens evangelieberättelse så anar vi ju, som jag nämnde inledningsvis, att det är lite oro bland lärjungarna. De har frågor om vad som ska hända, om framtiden, om det de offrat för att följa Jesus vart värt det och så vidare. I alla fall föreställer jag mig att det är det de tänker. Och det är inte så konstigt att det är oroligt. För de människor som följde Jesus, det var vanliga människor som fick vara med om ovanliga saker. De hade under några intensiva år haft en uppgift och riktning, känt en trygghet. Och nu märker de att en förändring är antågande. Vad är det här? Framför lärjungarna ligger påsk och uppståndelse. Det vet ju vi som lever långt senare. Men det visste inte de som följde Jesus. Så det får vi ha med oss när vi läser Bibelns berättelser. Det var första gången. De visste inte vad som låg framåt. Det är inte undra på att några av de mest ambitiösa, bröderna Jakob och Johannes, försöker paxa de bästa platserna när det indirekt talas om det framtida himmelriket. De vill vara med. Kärleksfullt och med omsorg visar då Jesus att det inte handlar om att komma först själv. Och med sitt eget liv blir han till det exempel som lärjungarna med tiden kommer att förstå. Vi hörde också andra texter läsas denna söndag. Om Guds trofasthet och den kärlek som följer oss på livets väg. Vi hörde de vackra orden ur Höga visans poetiska skildring av kärleken. Stark som döden är kärleken. Dess pilar är en flammande eld, en ljungande låga. Mäktiga vatten kan ej utsläcka, kan inte släcka kärleken. Floder kan inte svepa bort den. Och de tillitsfulla orden om försoningen, nästan mystika orden om försoningen ur andra Korinterbrevet. Gud försonade hela världen med sig genom Kristus. Och så kommer det. Det gamla är förbi. Något nytt har kommit. Kärlekens väg som vi inbjuds att vandra är då, med det vi kan bidra med, en tjänandets väg. Men vi ska komma ihåg att det inte handlar om självutplåning eller ett tjänande som ska göra oss mindre. Kärlekens väg och tjänandets väg, det är en väg där vi ser varandra som människor. Strävar efter att med en välvillig blick försöka hjälpa och bidra i det vi förmår. Och när det är många som gör lite, inte när det är få som gör mycket, då sker stora förändringar. När många gör lite, det lilla bidraget räknas. Kärlekens väg kan på det viset ses som en inneboende uppdragsbeskrivning eller arbetsinstruktion till kyrkans arbete och liv i världen. Att vandra med, sjunga med, vara inkluderande med och öppen för världens många uttryck och former. Även när det är utmanande och vi inte förstår allt. För världen är en. Det berättas i dagens evangelium att lärjungarna bävade att de var rädda
när de anade denna nya väg. Och det hör till livet, bävan och ängslan inför det okända, när vi inte vet vägens riktning eller slut. Men att mitt i allt detta ändå våga tro, det är fastlagssöndagens budskap till oss. Den danske filosofen Søren Kierkegaard uttrycker just detta när han talar om vår fruktan och vår bävan inför det som till synes verkar omöjligt. Och om trons språng, ett språng som för dig in på trygg mark, bortom det som ter sig direkt logiskt eller nås med rationella argument. En sån tro öppnar för en nära och tillitsfull hållning till livet, samtidigt som den stärker oss och ger oss beredskap för mötet med tidens utmaningar. Tron för oss då inte bort från världen, utan närmare. Tron som en kraftkälla, som en förankring, som en möjlighet. Psalmförfattaren Anders Frostenson diktar: O Jesus, frigör med ditt ord den bundna kraft som i oss bor, att dig vi tjänar, dig vi ser, i dem vi är tillsammans med. Bered ett rum, en rymd för dig, i vår församling och vårt liv. Bered oss nu i fastans tid, att Kristi påsk, vår påsk kan bli. Amen. Låt oss tillsammans stå upp och bekänna den tro som vi döps till i Kristi kyrka. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himlens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus,
korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då står det i agendan att vi under nästa psalm samlar in en kollekt. Och det är ju ett bra tillfälle att swisha om man vill swisha. Annars så kan man lämna kollekten i kontantform efter gudstjänstens slut på vägen ut. Och precis som Dan var inne på så startar idag den stora fasteinsamlingen som pågår fram till palmsöndagen 2 april. Insamlingen till ACT Svenska kyrkan, som är vår biståndsorganisation. A står för Action, handling, C för Churches och T Together, kyrkor tillsammans. Så tillsammans med lokala kyrkor och andra organisationer runt om i världen jobbar ACT Svenska kyrkan för att utrota fattigdom, upprätta kvinnors ställning och många andra viktiga projekt. Och därför har vi den här fasta insamlingen. Den gör skillnad långsiktigt och på riktigt. Sen är ju katastrofbiståndet också någonting som vi känner väldigt tydligt nu hur viktigt det är. Och där gör ACT Svenska kyrkan genom lokala samarbetspartner skillnad i Ukraina. Och har också startat en separat insamling för jordbävningsoffren. Så vi har kollektnumret som man swishar till idag. Vill man ge direkt till jordbävningskatastrofen så kan man swisha på 900 12 23 900 1223 och skriva akut, så går det direkt till jordbävningskatastrofen. Det står så här i kollektvädjan: hungern och ojämlikheten i världen ökar. Människor på Afrikas horn plågas av torka och svält. Andra platser har drabbats av översvämning och sjukdom. På många håll i världen pågår krig och oron är stor hos många. ACT Svenska kyrkan bidrar med livräddande insatser, såsom vatten, mat och skydd för människor som drabbats. För att skydda de mest utsatta är en hållbar försörjning viktigare än någonsin. Vi lever alla under samma himmel. Tack för att du är med och gör skillnad. Jag tänkte att jag kan också berätta att på fredag är det ju ett år sedan kriget i Ukraina bröt ut. Och då blir det en fredsbön här i kyrkan klockan 18, nu på fredag den 24. Det som också ger oss hopp och kraft att göra skillnad, det är ju musiken och sången. Tack domkyrkokören för att ni är med i våra gudstjänster. Tack för att ni är med idag. Och nu ska vi sjunga tillsammans psalmen 438. Thank you.
Gud, i kärlek har du skapat oss och i kärlek vill vi komma till dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt kärleken ständigt växa mellan alla människor och folkslag. Vi ber om goda förebilder i livet för människor i hela världen. Hjälp oss att få möta tillgivenhet och omtanke. Särskilt ber vi för alla som under sin uppväxt inte mött någon som älskat dem. Se till alla familjer och nära relationer där gemenskapen vacklar och visa nya vägar in i framtiden. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, låt din kyrka vara kärlekens budbärare överallt där likgiltighet och misstänksamhet härskar. Vi ber om nåden att kunna komma med försoning där hårdhet och oförsonlighet råder. Bevara kyrkan från motsättningar som sprider mot din sons bön att vi alla ska vara ett. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lär oss att älska dig över allting och våra medmänniskor som oss själva. Herre, hjälp alla som tvivlar på sitt människovärde att se hur oändligt du älskar oss. Vi ber att du genom din son visar oss hur vi ska älska varandra. Lär oss följa honom på kärlekens väg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer i bön för vårt stift, vår biskop och för vår församling. Särskilt ber vi för dem som blivit döpta i vår församling, för Selma och Ellie. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Nils Karl Göran Berg, avliden i en ålder av 77 år och 27 dagar. Sigvard Nils Arne Kärredal, 86 år, 10 månader och 20 dagar. Eva Katarina Nyström, 56 år, 7 månader och 16 dagar. Sten Göran Selven, 77 år, 11 månader och 10 dagar. Tindra Birgitta Sjöman, 15 år, 4 månader och 25 dagar. Tack för vad de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. För alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för den världsvida kyrkan, för det arbete som sker genom ACT-alliansen, genom ACT Svenska kyrkan, för Ukraina, Turkiet och Syrien och andra platser där din hjälp behövs. I Borgå-gemenskapen ber vi idag också särskilt för Church of England, Diocese of Peterborough med biskop Donald Alistair och biskop John Holbrook.
The Church of Ireland, Diocese of Meath and Kildare, Bishop Pat Story. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, i allt vårt arbete och i all vår tjänst vilar vi i din kärlek. I Jesu namn. Amen. Så sjunger vi psalm 927. Thank you.
Livets Gud är värd vårt tack och lov. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. I Kristus, vår befriare och vän, kommer du till oss med det liv som aldrig dör. Därför är ingen människa utanför din kärlek och ingen enda utan hopp. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du, Gud, som gör oss delaktiga i din kärlek genom Jesus Kristus. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, låt din ande komma till detta bröd och vin. Förvandla oss och vår värld så att din kärlek blir allt mer synlig ibland oss. Låt din vilja ske och låt ditt rike komma. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Oh,
Välkomna fram, för nu är allt tillrätt. Amen.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Jesus, tack för att du möter oss i bröd och vin. Tack för att du är med oss idag och alla dagar. Tack för att vi kan ge din kärlek vidare. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Tag så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Nu är som sagt alla välkomna till kyrkkaffe i församlingshuset. Maria har bakat semlor på morgonen, så varmt välkomna. Oavsett var vi går, låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.
Thank you.